Hej, jag heter Sonny Karlsson och arbetar på ROL Fredbergs. Idag ska jag träffa Kristian Renström från Fagerhult och vi ska prata om ljus. Hej Kristian. Tjena. Hur mår du? Ja, det är bra. Idag ska vi prata om ljus, eller du ska prata om ljus. Ja. Kan inte du berätta lite grann om vem är du? Till vardags håller jag på med retailbelysning och är en ljusentusiast. Jag jobbar på Fagerhult och föreläser även på universitet och högskolor. Sen har jag en liten hobby där jag skriver läromedel för gymnasieskola och universitet i belysningsämnet. Jag ska försöka att dela lite av mina idéer och kunskaper kring hur ljus påverkar oss. Och faktiskt även lite tips ska vi komma med mot slutet hur man kan göra i sitt hem. Vilka möjligheter och utmaningar finns det med att hjälpa kunder ut i en internationell miljö som ska ut i många länder eller kulturer? Ja, och jag skulle vilja återkoppla lite det här till det vi pratade om innan med cirkulärt tänk och cirkulär ekonomi. Jag läste någonstans att en genomsnittlig retailer som ska etablera utomlands har närvaro i ungefär 18 länder. Mm. Den erfarenheten vi har då av att jobba med olika länder är att det är ju väldigt stor skillnad både vad gäller affärsetik, sättet att göra affär på, ljuskultur, men också olika certifikat. Alltså en produkt här som vi säljer till någon butik, den kanske inte alls kan komma in i Thailand för det krävs något helt annat både med själva elektroniken och tekniken. Så det gäller ju på något sätt att hitta det här flödet som gör att man antingen har en partner eller någon annan som kan stötta en i sitt projekt lokalt. Det tror jag du har samma erfarenhet med butiksinredning. Ja, absolut. Vi är ju beroende av många lokala partners för att klara av de utrullningarna som vi jobbar med. Och jag har ett exempel precis nyss när en kund ville att vi skulle in i Ukraina. Och det var våra ryska kollegor som ställde den frågan. Och då frågade jag, men det verkar väl naturligt att ni i Ryssland kan ta det. Mm. Aldrig i livet, så det får ni lösa. Så att, och då blir det så här, okej, ska man in i Ukraina, hur gör man då? Så att det kräver ju en liksom känsla över att saker och ting kan skilja sig enormt egentligen på alla plan. Mm. Men det som är positivt är att oftast de globala retailer, deras butikskoncept ser ju likadant ut. Ja, just det. I 9 fall av 10. Mm. Vilket innebär att vår produkt som vi ska leverera och känsla, den är ofta densamma. Mm. Men vägen dit kan vara väldigt olika beroende på hur man lägger upp det. Just det. Och då är det teknik och certifieringar som jag som en vanlig konsument inte ser någon skillnad på egentligen. Ja, men typ. Mm. Att det är olika spänningar i olika länder. Någon har 110 volt och någon har 230 volt. Mm. Det är ju ett exempel. Man måste ju byta hela elektroniken. Många marknader är jätteknöliga med vad man får sälja och inte sälja. Och hur det ska se ut. Vilket gör att man måste konstruera om. Det som är intressant egentligen också med den globala, det är ju att ljuskulturen som man bär med sig från konceptet oftast inte skiljer sig. Så till exempel då en butik som är van vid att ha ett varmt ljus etablerar ofta en butik, även fast det är nära ekvatorn eller vad det nu kan vara, där man kanske vill ha ett kallare ljus, som väldigt varmt. Ja, just det. Och man bibehåller sin känsla var man än befinner sig. Det finns en anledning till varför många världsdelar gillar Ikeas koncept, för att det är skandinaviskt svenskt. Då vill man ha den känslan när man går in. Mm. Det blir ju en del av liksom uttrycket också. Även om det skulle vara avvikande just på den marknaden. Precis. Så vill kanske man se det genuina. Man ser det genuina och det kanske till och med det som är det, att man lyckas. Att man bryter mönstret för att bli något annorlunda. Mm. Som man inte var van vid att se innan. Ja, just det. Ja, spännande. Mm. Fantastiskt roligt, Kristian, att få prata med dig. Och jag har lärt mig massor. Och jag hoppas att de andra som tittar och lyssnar på dig också kommer få både ny kunskap, få lite inspiration, nya idéer kanske. Vi får hoppas det. Ja. Jag har försökt att dela med mig i alla fall av det mesta och framtiden är ljus. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack.